Hallå Alexandra. Hej Alexandra, det är Carl Jan. Ska vi ta den där lunchen som vi sa idag? Ja, det måste vi göra, men du, jag är ute och tränar nu. Va? Vad tränar du? Jo, nu går jag stavgång och sen så ska jag gå på ett utegym här borta. Jag tränar faktiskt också. Gör du? Ja, det gäller ju att hålla igång, även i vår ålder. Ja, för du vet, då smakar ju lunchen mycket bättre. Ja, just det. Då ses vi snart, hej då! Ja, men det gör vi. Hej så länge! Nittiosju, 94, 91, 88, 85, 82, 79, 76, 73. Hallå, hallå? Hej, det är jag. Vet du, jag är försenad. Säkert en halvtimme. Ja, men det är inga problem. Jag sitter och väntar på bussen, så då kan jag passa på att träna lite här. Åh, vad bra. Men då ses vi med stund. Puss, puss. Okej, då gör vi. Hej då. Ja, du tittar på vad jag gör för någonting. Men jag brukar nyttja de här stunderna till lite motion. Jag tränar lite grann. Jag passar på att ta de här dödstunderna till motion. Vill du vara med? Jag vill pröva. Upp och så ner. Och så upp på tå. Så ner och så upp på tå. Vill ni andra vara med också kanske? Det blir ett helt gäng.